Zombie Apocalypse. Boom. Boom. Cargo. Vi har massa kargo att testa, men i den här ska vi, ja, det är hyfsat mjuka. I den här ska vi testa tre olika sorter. Det är Kustas, Orion, jag skulle gissa något thailändskt. Ban, Kustas, Kemtrung. Orion, Kustas. Ja, vi kör direkt, jag är kustorien. Vi får se de andra sen. Och där är såna. Så då är de singelförpackade. Ja, för tusan, klart. Vi delar. Så det är sex stycken i en sån paket. Så här ser den ut på baksidan. Så väldigt trevlig ut. Vad ska det vara? Äggula. Vet du, Orion Kustas. Ja, men vad står det att det ska vara? Kust... Namkem. Moody Pan Van Moody. Men det står väl vad det är? Men... nej. Och det är ändå lag på det. På den är köpt i Sverige. Mm. Alltså innehåll ett ägg. Var har ni köpt den från? Vänner. Det låg på att det måste vara svenska. Det ser ut som en liten platt muffin, om ingen visar det. Och det jag skulle gissa att Kustas betyder typ custard, alltså vaniljsås. Köp aldrig. Jo, här är vaniljsås. Här är typ vaniljsås. Tycker du att den var så god? Alltså på riktigt, vad är det här? Titta. Titta här inne, så som en... Som den sämsta tårtbotten. Med... Någon smörkröd som inte smakar någonting. Alltså jag kan säga att den var extremt torr. Det var för lite kall. Nej, den är inte äcklig. Jag förstår inte, för den är inte äcklig. Men den är liksom... Den är så alltså den är som en jättetorr sockerkaka. Som har legat så här öppen på fatet sen två dagars personalmöte. Och du kommer in så lite hangover söndag. Lite sugen på morgonen där. Sjukpasset där på morgonen. Vill ha en kaga liksom. Och så bara ligger den torra där du bara... Alltså det här... Inte ens en torsdag när man fuskar. Fast nu efter en stund nu. Eftersmaken nu blir ändå faktiskt helt okej. Alltså du har så låga förväntningar alltså. Men det gäller att ha det i livet alltså. Det gäller att ha det. Vet, livet det är bara en lugn besvikelse annars liksom. Alltså det är bara goda kalorier som är värda. Det är det värsta att man slösar kalorier. Jag vet, det är det mest svartfyllda av allt. Ni köker så ni vet. Nej. När man väl frisar så blir det som slöseri på kalorier så är det inte ens gott. Bara alltså, fan. Inte ens gott. Nej, det är det värsta. Men man blir väldigt svettig om fingrarna. Ja. Varför? För den är helt torr. Alltså, den var rolig att prova. Men frågan är ju om den är... Alltså, det kan ju vara så att den har ju legat... Nej, fjärde december. Men å andra sidan är den gjord i februari. Så, ja. Men alltså, den är ju inte som på bilden. Då har jag något annat lite roligt. Vi passar den vidare. Den var Orion Kustas. Jag skulle gissa den i Thailand. Skitsamma. Här är någon då Keebler. Fudge Stripes. Här står vad de är köpta. De är som svenskbör. De är köpta på... Overhyped. Så... fyra cookies. Real Keebler Fudge. Fudge Stripes Original. Vi öppnar dem, så vi sitter bara här. Alltså är det cookies? Ja, det är det. Oh, de ser väldigt trevliga ut i alla fall. Ni öppnar så. Du får hålla upp dem. Men det ska jag också. Cookies. Så här ser den ut. Ska du visa baksidan? Ja, helt täckt baksidan. Ta nu. Chokladkaka. Men den kommer ju smälla. Den har läggat i så. Men ta då. När den har läggat. Alltså den är exakt som de... Vad heter de här? De som man köper i sådana påsar och burkar. Där alla är gjorda på samma deg. Men de har bara olika formningar av choklad på. Är det de brittiska typ? Jag vet sådana billiga kagor. Det är min morsi som killar den. Alltså de var inte rörlig men... Det här funkar inte för en konditor och sådär. Alltså det är okej. Okay. Jag tyckte faktiskt den var rätt trevlig faktiskt. Den ser ut som en muffinskaka. Mm. Den var faktiskt... Du ska inte ha den. Nej. Nu lägger vi den natt sen. Alltså, den var faktiskt rätt trevlig. Men den var rätt trevlig. Mm. Den var god. Jo, men det var den. Alltså, jag tyckte den är lite flät, lite trådig smak. Fast den var lite torr. Vi tar inte här. Den var god, men den var torr. Jo, men... Jo. Fan, vad måste jag komma in i näsan? Vad fan trimmar med? Så god. Kanske med glasmjöl kan jag skulle kunna... Jo, men den var charmig. Ja, jo, men det var den. Jo.
Ja, men det var faktiskt, när jag var så sugen på kakor, småkakor, så var den bra. Fudge. Jag vet inte vad det betyder. För här är en annan från samma företag, Whoopsie Fudge Stripes. Men den är fully... Fully fudged. Fully fudged. Whoopsie. Whoopsie. Ja, det får vi se när vi öppnar. Den är full med fudge. Nej, inget hål. Oj, den är lite... De har fått lite... De har fått lite smällar här. Är det ingen här? Det ser ut som såna... Pac-Man. Nej, det är till plats. Ska du göra en bläkning? Ser den ut? Den... Jag vet inte när den är bläkt. Den är totally... Är det inte det? Jag smakar gamla, härskna... Du var. Den var väldigt god. Sämsta chokladen, sämsta kakan. Låt oss testa den. Hon är lite väl kräsen faktiskt, Syren. Hon är faktiskt. Okej, alltså de ska vara bäst före den 16 juni 21. Så okej, de är... De är jävla då. Ja, okej. Testa den. De gick ut för 4 månader sedan. Nej, jag tyckte inte de var så goda. Men... Alltså, på en tjockis som varit sugen på kakor en hel vecka. Good. You're good. Det är Jans högstandard som... Och du spottar ut i papperskorgen. Jo, men den var charmig. Så, Kustas. Footstrips, original. Footstrips, fully fudged. Gamla. Okej, vi lyckades klocka... Det som kom etta. Ja. Och den kan allt bara smaka bättre. Ettan kom denna. Nu har vi så här standarden. Är ni nyfikna på kakorna så köp inte dem ändå. Hej. Låg standard.